God morgon. Vi är kvar i Grekland. Jag och Filip har precis vaknat. Och nu måste vi ta tag i den här dagen. Och här har vi vår legendariska frukost. Vi har yoghurt, banan, drickyoghurt, müsli. En macka till vången. Vadå? Jag har två saker jag ska göra idag. Det är att kolla på Kinsas video när han färder. Och lyssna på Billie Eilish remix med Justin Bieber. Spännande. Ja, det är en viktig dag idag, älskling. So much stuff's happening. Ja, det är en ny dag idag. Men vet du vad jag har att föreslå? Även denna dag. Eller även denna dag. Men jag har ett förslag. Poolhäng idag istället för stranden. Ja. Nej. Men vi kan göra det fram till lunch. Ja, om vi ska gå och käka vingård. Käka vingård? Ja, vi ska till vingård. Jag och Filip ska på något vänster ta oss till en vingård idag och dricka vin. Vi vet inte hur och vi vet inte när och var. Du vet. Jag vet var. Oj, killen som kan. Ja, då är du projektledare där. Nu, nu börjar dag nummer... Alltså det här är sista namn vi har här, hela dagen. Ja, det är hela dagen. Vi åker hem imorgon. Och jag brände mig igår. I don't know if you can see, but... It's a bit burnt. Den som känner mig, eller det som känner mig, vet att jag alltid bränner mig på näsan. När jag är på semester. Så nu har jag bestämt mig för att gå runt så här. Hela veckan. Och det har faktiskt funkat. Men jag ser inte klok ut. Och mina läppar är också brända. Men nu har vi bestämt oss. Det blir poolhäng idag. Vi har legat i stranden precis varje dag. Idag får vi förhoppningsvis poolen för oss själva. För alla grannbarnen är iväg på utflykt. Så it's my chance. Jag tar anställningen så jag läspar, men jag behöver inte förklara det varje gång kanske. Är det iste? Ja. Fan vad gott. Är det här goals? Ja, en bärs. Jag tar gärna en bärs, får jag hoppa i? Ja, du har öppnat den. Fan vad gulliga vi är. Hej och välkommen till semester med Under min gul. Ja. Dricker du den så här då eller? Ja, det är faktiskt det. Mm. Skål. Skål då, är det bra där? Nej. Man ogillar ju andra människor på... Filip är den. Filip är den grannen som vill mingla på semestern. Som gärna pratar med grannarna. Ja, men det är lite common sense att vara lite trevlig med folk. Och det första du säger när det kommer folk, man hatar sina andra folk här. Men jag gör det! Nej, men jag gör. Du hälsar inte ens på dem som du snodde grejer från här. Ska vi redogöra det där? En gång för alla. Det kom fram en kille till mig som jobbar här på hotellet. Som frågade, är det här dina AirPods? Och jag sa, shit, du måste ha tappat dem. Tack så mycket. Ta emot dem. Natten går. Morgonen kommer. Och Filip går till poolen och ska köpa kaffe till oss. Och så är det någon tjej som frågar om han som jobbar här har hittat några AirPods. Och då kommer Filip på att jag har ljugit för hela semesteråten om att det är mina AirPods. När det aldrig var mina AirPods. Men jag visste inte det. För jag trodde att det var mina. Och Filip skämdes på min räkning. Det är inte så här, de bor vägg i vägg med oss. Och varje gång du kom förbi så kollade du inte ens på dem. Du sa inte ens hej, jag har fått gå bra med ursäkt. Och det gjorde du hälsade inte ens på. Men jag gillar inte folk. Det var aldrig, om du ser, kolla på det här nu. Ska du veta att det var aldrig min mening. Och jag är introvert, det är därför jag inte hälsar. Jag har problem, jag vet. Alltså man kan tro att vi inte har haft en sekund i solen med det här, den här exponeringen. Vi dricker lite öl, om det inte framgick. Det är såna här flytande grejer. Jag kan länka dem här där nere för de är väldigt trevliga. De är från Nelly faktiskt. Men jag har faktiskt inget emot att åka hem i och med att när vi kommer hem så har vi Visby och där ska vi festa.
konstant i 2 dagar. Och efter det så åker vi direkt till västkusten för att gosa med alla hundar och gosa med alla hundar. Och gosa med alla hundar, det är så många hundar. Philips familj har 3 och jag har 1. Jävligt söt, som väger upp för att bara vara 1. Har något att säga? Varför har du tofflor i... Vad sa du? Varför har du tofflor i fornen? Det är skönt att gå på botten. Men inte det smutsigt? På botten? Dina tofflor är smutsiga. Nu flyttar den iväg. Vi kan länka dem. De är från Nelly. Det är jag länkar ingenting här. Det ni hör nu är syrsorna som jobbar dygnet runt. De jobbar i skift så att de lägger aldrig av. När den ena sover så jobbar den andra. När den andra vaknar så kör de så. Så att de låter hela tiden. Och man har liksom lyckats tränga bort ljudet. Så att nu är det bara en del av ens existens. Men när jag pratar med Linnea nu i FaceTime, hon bara, vad är det där för ljud? Och nu kan jag inte sluta tänka på det, för att hon påminner mig om att det är. Vad gör du? Älskling, du kan ju sammanfatta kort hur din semester har varit med mig. Det har varit kämpigt. Vad är det för skratt? Nej, det var bra, det var väldigt bra. Men inte över den. Nu ska vi på vingård. Nu ska vi göra något riktigt vuxet. Visst? Nu jävlar, vad blir det dagsfylla? Nu är vi här. Vad gör man nu då? Here you will have the opportunity to learn about unique, rare and precious grape varieties of Catalonia. You'll explore some of the best terrors. Då går vi väl in då. Det är ingen som saknat oss här. Wouldn't let you go if we're standing miles apart. I'd be a domino. Man känner sig bra i all vuxen när man är på vinprovning med sin pojkvän i Grekland. Det känns bara asvuxet, jag vet inte om ni inte håller med. I alla fall, vi har hittat hit och det gick väldigt bra. Och de som jobbar här är väldigt, väldigt trevliga. Och nu ska vi prova massa viner och bli dagsfulla. Mindre vuxet kanske. Okej, så eftersom det regnade så mycket så är de tvungen att green harvest, vilket betyder att de är tvungen att plocka druvorna lite tidigare. Vilket också ledde till att den här blev lite mer. Ja, det var den tror jag. Nej, jag bytte glas nu. Ja, men det var ju den. Ah. Men han sa att vi skulle börja med den. Ah, ja. Ah, den blev, någon av dem blev mer pärig i smaken. Det var det jag fattade av det alltså. Visst? Smakande. Jag är mer för röda viner än vita, men det här var väldigt bra. Väldigt gott. Vad gillar du bäst? Rött, vitt eller rosé? Rött. Rött också? Mm. Vi har fått en favorittallrik med massa tomater, dina favoriter. Mm. Och så olivolja till brödet. Och så ost, det tycker du om på riktigt. Mm. Mm. Du älskar ost. Ska jag hälla på bröden? Nej, det får man inte göra. Man får doppa. Okej, okay, första roséet. Oj, oj, oj. He's going in. Det var gott. Det var gott? Mm. Naja. Jag ska stark. Oj, det gillar du. Det gillar jag. Du gillar stinget så. Ja. Det var väldigt gott. Mm. Det var lite tryck i det, va? Ja, lite tryck. Mm. Men det gillar ju det. Nu går vi in på det röda. Ska jag börja? Mm. Nej, min favorit. Ganska bäsk. Okej, okay, spännande. Jag tror jag gillar bäska. Mm, men det smakar inte så mycket mer än bäsk. Det var liksom som ett mörkt rosévin typ. Nej. Jag håller med dig. Du säger det bara för att jag säger det, va? Nej, jag har egna åsikter också. Nej, det var inte riktigt favorit.
Det var ju lite som att blandat ett Hemma mix. Ja. Nej. Han kunde lite svenska tack vare PewDiePie. Så om vi bara sköter oss noga nu så gör vi inte bort oss. Mm. Du är väldigt söt där du sitter. Men då. Du. Mm, komma med mer mat. Thank you. You should eat better. Yes. Kan vi ta varsin? Oj. Smakar det? Väldigt gott. Min var mer fruktig. Oh, det är eftersmak i bakre delen av munnen. Testa den då. Mm. Den var annorlunda också. Jag gillar den här mer. Ja, ah, nej. De var inte alls lika. Eller, det är ju rätt fin liksom. Wouldn't let you go if you left me. Wouldn't let you go if we're standing miles apart. I'd be a domino. I will let you know through vibrations of me. Wouldn't let you go if you left me. Wouldn't let you go if we're standing miles apart. I'd be a domino. You would feel my flow on the ground beneath you. Det är så mysigt där. Vi är absolut helt själva. Ljuset är så fint. Gud vad jag älskar att just nu är så här. I'd be a domino. I will let you know through vibrations of me. Wouldn't let you go if you left me. Wouldn't let you go if we're standing miles apart. I'd be a domino. You would feel my flow on the ground beneath you. Hur ligger jag till solen gått ner? Så sprungen haka eller? Är du? Är du nöjd med din vinkel så? Mm. Ja. Jättebra. Medan vi ligger här och kollar på solnedgången så tänker jag att jag avslutar vloggen. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. För att det gör det här så mycket roligare. Och glöm inte att gilla videon. Kommentera om du känner för det. Ah, så hörs vi senare.